det här är inte så jävla. Kom igen nu Robin! Vinnare Matasea, Blase Machuzone, Kilti BI, Stockholm. Kom igen nu Robin, det är lugnt. Jävligt bra Robin! Håll position. Etablera position Robin, det är viktigast. Bra Robin! Orka! Du har poängen. Få in hockarna, du har poängen. Det är bra Robin. Tjena.